Hej och välkommen tillbaka till Artfulness. Om det är första gången du är här så heter jag Fanny och i det här klippet så kommer vi att titta på de största misstagen som vi oftast gör när vi målar ansikten och hur vi enkelt kan undvika dem. Alltså här har jag förberett nu ett ansikte, men det viktigaste skulle jag säga är att kolla på höjden på ögonen. För många gånger när vi målar ansikten på fri hand, vilket jag verkligen uppmuntrar till att göra och också släppa det här perfekta, våga vara i det operfekta och liksom tycka att det är charmigt, så är det ändå lite härligt att ha koll på vart ögon ska vara placerade. För det brukar vara rätt avgörande för att helhetskänslan ska kännas lite kul, lite lättare att fortsätta måla med. Så många gånger så ser jag, och har själv även varit där, det att vi lägger ögonen alldeles för högt upp, alltså typ här uppe. Eller alldeles för långt ner emot kindpartiet. Och det här gör att hela egentligen ansiktet blir alldeles för utdraget, alldeles för ihoptryckt. Så det finns liksom några små linjer som är väldigt lätta att förhålla sig till. Bara för att då lätt kunna hitta sina proportioner i ansiktet oavsett hur perfekt avbildande eller operfekt fri och intuitiv din figur ska få vara. Så de här linjerna som är upplagda i ansiktet, det är egentligen ingenting som jag lagt dit i efterhand, utan jag kommer visa dig alldeles strax mitt absolut bästa knep till hur du får till proportioner enkelt i ansiktet. Men du ser att egentligen varje linje representerar en del av ansiktet, så vi har en ögonlinje som går här i mitten. Vi har en ögonbrynslinje som är strax ovanför. Vi har en linje där näspartiet är. Och en linje för där munnen är. Sen har vi då slutet av ansiktet, alltså hakpartiet. Och vi har även toppen av huvudet. Och en till liten linje som ligger här. Och den här linjen är också rätt viktig att ha koll på, för det är hårfästet. Så många gånger när vi målar dit ett ansikte, då lägger vi liksom håret på toppen av huvudet. Fastän det egentligen liksom fäster bra mycket längre ner. Så att komma ihåg bara att så här, det finns en linje lite en bit in i ansiktet som faktiskt representerar då hårfäste och hårlinjen. Så för att hitta de här proportionerna och linjerna så är det otroligt enkelt att börja med att göra en cirkel. Det representerar alltså en del av ansiktet. Och sen hitta en kvadrat. En fyrkant alltså, inuti. Och nu börjar du nästan se att det liknar lite grann av det som pågår här inne. Sen gör vi ett kryss. Genom hela cirkeln och då är den här kvadraten inuti. Och nu har vi börjat lista ut, här är alltså ögonbrynslinjen. Så här är ögonbrynslinjen, alltså den linjen som vi har här. Och det vi gör då är att vi lägger en linje strax där under och det är då ögonlinjen. Sen så har vi här nere näsa, men det här är ju inte hakan utan vi behöver ett längre parti ner för att ansiktet ska bli komplett. Så det du leker med då är att du hittar ifrån den här linjen, någonstans därifrån, de här kryssen, så gör vi en liten mjuk halvcirkel. Eller linje ner. Och det här kan du måtta. Du vill egentligen att den här delen ska vara lika stor som den här fyrkanten. Men det brukar funka med att bara så här höfta fram den så får man en idé av vart hakan ska ligga. Så nu har vi alltså linjer för munnen. Gör en liten glad mun här. Så. Vi har näslinjen. Och vi har ögonlinjen. Vi har ögonbryn. Och här har vi då också, i och med att ansiktet kanske inte är så himla långt. Eller långt utåt sidorna menar jag då. Cirkulärt så kan man också tänka att man tar bort den där biten. Och har då helt plötsligt en mycket mera oval typ av ansiktsform. Toppen av huvudet. Och så har vi hårlinjen. Som går ner där. Öron på sidorna. Och ansiktsproportionerna är klara. Så det här är otroligt enkelt. Om du utgår ifrån alltså något så enkelt som cirkel. Fyrkant. Ett kryss.
och en liten extra del längst ner. Då har du alla måtten för hur proportionerna i ett ansikte faktiskt ser ut. Och det blir väldigt lätt att då freestyla på ett helt annat sätt, lite mer intuitivt i dina målningar. Så jag hoppas att det här var hjälpsamt för dig. Du får jättegärna lämna en kommentar och skriva om du har provat det här förut eller om det är första gången. Så ses vi vidare i kommande videos.